Nu har vi tagit oss till ZT och Grand Memo där Niklas Avander här ska berätta lite mer om den här stora telefonen. Ja, vi har ju lanserat på mässan här i Barcelona våran Grand Memo. Och det är en stor 5,7-tums telefon med riktigt bra prestanda. Jättefin skärm i HD-upplösning. Vi samarbetar med Dolby för förbättrat ljudupplevelse. Vi har stöd den senaste Snapdragon-processorn i Snapdragon 800 för en bra grafikupplevelse och bra prestanda och så vidare. Det finns gott om minne och du kan även bygga ut det med mer minne. Och det är helt enkelt en riktigt bra produkt tycker vi. Och vi är supernöjda med den här och det är intressant. Just den här typen av produkter, den här Fablet-kategorin som håller på att etablera sig på marknaden. Det tycker vi är jätteintressant att kunna komma in med den nu och vara med från start egentligen och konkurrera. Och här kommer vi kunna erbjuda en riktigt bra produkt till ett attraktivt pris till våra kunder. Vi vill ju att alla ska få möjlighet att kunna använda den här typen av avancerade produkter. Så det är vi jätteglada för. Vad ser du för användningsområden framförallt? För vad är den stora skärmen extra bra för så att säga? Det är ju för att spela spel, det är för att titta på filmer och läsa webbsidor och allmänt få en större bild för en bra upplevelse helt enkelt. Mm. Så om jag förstått det så kommer den framåt sommaren här, stöder den 4G då? Vi kommer stödja 4G, absolut, och med alla de frekvenser som finns på svenska marknaden. Så det är vår plan. Kan du säga någonting om när den finns i butik och priser och så? Vi hoppas kunna lansera den under tredje kvartalet i år på svenska marknaden. Den kommer lanseras i Europa redan innan sommaren. Vi har inte satt priserna än då, men vår ambition är att komma under 4 000 kronor. Tack.